många härliga hyggar här idag. Jag saknar er. Jag har året tagit 250 år, är närmare 500. Underbart! Välkomna! Gött! Som står alla längst bak, vi kommer om en stund stå alla längst fram och då kommer vi få den här informationen igen så att jag kör den två gånger. Thank you.
Heja Trollhättan! Går det bra? Ja, jobbigt.
tack, tack. Thank you.
Bra. Hör du här backe? Oj! Ja, depå nummer ett. Efter 21 kilometer. En timme cykling. Ja.
440 watt. Sved. Följa mig. Thank you.
En del rötter här också. Thank you.
Det måste snart vara sist i backen, va? Ja, det är möjligt. Kör man alltid fel. Det hade jag ju glömt av. Parti. Det är 5 mil.